Jag ska berätta om min roll som IT-pedagog på Alviskolan och Ulvsundaskolan, för vår enhet består av, eller vår skola består av två olika skolor. Så jag kommer att berätta lite om mig själv helt enkelt, känns det som. Så det känns det konstigt att sitta och prata om. Men ja, min roll som IT-pedagog på Alviskolan och Ulvsundaskolan. Och vem är då jag? Jag heter Camilla Askebäck-Dias och har jobbat som lärare i 20 år och valde inför mitt 21 år att gå vidare som IT-pedagog, så jag är ganska ny i den här rollen. Jag älskar egentligen att vara i klassrummet, men har under de senaste 8 åren jobbat som förstelärare i digitalisering på 20% och har varit nyfiken på hur det skulle kännas att få göra detta fullt ut. Så när en tjänst som IT-pedagog på Alviksskolan och Ulvsundaskolan kom, så var jag nyfiken på vad det kunde innebära för mig. Tjänsten är helt ny. De har inte haft någon IT-pedagog innan. De har en IT-samordnare som tar hand om det tekniska. Men de vill komma ett steg vidare i sin resa inom digitalisering. Och det känns väldigt spännande, för att tjänsten var liksom inte riktigt klar över hur den skulle se ut. Det fanns en arbetsbeskrivning som var väldigt omformbar. Så att vi har liksom under det här året så lägger vi mitt jobb, hur det ska göras och vad som ska fixas med och hur det ser ut. Men vi har kommit fram till lite olika saker i alla fall som jag kommer att prata om. Men hur kommer det sig att de valde just mig kanske som IT-pedagog? Dels har jag 20 års erfarenhet som lärare, vilket är jättebra när man ska hjälpa andra lärare i klassrummet. För jag tycker att det ger en tyngd i att jag också vet vad de står i sina klassrum. Hur lite tid det finns och vad problemen kan vara och hur det faktiskt är att stå med 30 elever samtidigt som digitaliseringen kanske strular för en eller vad det nu kan vara. En annan sak som kanske också påverkar deras val är att jag har skrivit en del böcker inom digitalisering. Jag är certifierad hos både Apple och hos Microsoft och vunnit då lärarpriset 2016, guldäpplet var jag pristagare 2019. Så att jag har ganska mycket i mitt bagage också med mig. Så ja, lite om Alviksskolan då. Eller nej, den här först såklart. Under mina 20 år som lärare så har ju jag haft en resa inom digitaliseringen som jag tycker är väldigt häftig, för att många med mig som har gjort den här resan de här 20 åren kliver liksom in i ett lärarskap 2002 där Stockholms stad inte hade ett e-postsystem för lärarna. Och vi hade en stationär dator i arbetsrummet som vi delade på 4 stycken lärare. Det betyder att jag hovrade den här datorn såklart varje kväll när alla andra hade gått hem. För jag tyckte att det här var grejen för mig. Så under alla dessa år så har jag, så fort det har kommit någonting nytt, har jag då fort börjat och använda mig av det. Och sätta över hur det här kan bidra någonting i mitt klassrum. De sakerna som har fastnat hos mig framförallt, det är ju då till exempel att man kan tillgängliggöra saker. Att det liksom, om man tar bort det som hindrar personer så kan man tillgängliggöra, och det är den här bilden som Antonius, jag kan inte uttala hans efternamn, står för. Att när simmaren står då i vatten så kan han stå upp istället för att sitta i sin rullstol, utan att det är att man kan plocka bort hinder och tillgängliggöra saker. Men också hur multimodalitet och visualisering och formativt arbetssätt har varit viktiga saker för mig. Och de här sakerna har ju då växt fram såklart under de här 20 åren. Att multimodalt arbeta i klassrummet med både video och ljud och bilder, och hur det här kan samspela och locka eleverna till att vilja lära sig. Visualisering, att kunna som då mattelärare, att kunna visualisera genom att zooma i decimaler istället för att titta på en tallinje på papper.
Men sen också det formativa arbetssättet, att synliggöra målen, att synliggöra, kunna återkoppla på ett enkelt sätt, kunna aktivera eleverna som lärresurs för varandra och så. Så de här fyra sakerna har liksom digitaliseringen inneburit för mig. Om Alviksskolan och Ulvsundaskolan, det är en kommunal skola i Stockholm och vi är ungefär 200 personal, 1000 elever. Vi är också ett nav för hörselklasser, så många kommer till våran skola för att gå i hörselklass. Och så vi har en parallell i F-9 i hörsel. Skolan är fullt utbyggd med wifi-accesspunkter så mycket som det går. Vi har en till en med iPads upp till årskurs 6 och sen har vi datorer från årskurs 7. Vi har nästan en till en i förskoleklass också. Så eleverna är väl förberedda med hanteringen av en enhet i vår skola. Vi använder också DigiXam som digitalt provverktyg för att vi ska träna eleverna på att använda det digitala provverktyget. Eller ett digitalt provverktyg inför de nationella proven. Och där, jag kommer inte ihåg vem som sa det, det var Max som pratade om det. Men just det här med att inte tekniken i det digitala provverktyget ska vara svårigheter när det väl är provdags. Utan att det ska, liksom, det ska kännas som ett vanligt provverktyg för eleverna. Det är viktigt för oss. Så det är därför som vi jobbar då med DigiXam i varje fall som ett digitalt provverktyg. Läsåret 23-24, nästa läsår, kommer ju då alla mattelärarna på skolan att gå Skolverkets kurs i GeoGebra, för det är det de har gått ut med och sagt att man kommer använda till viss del under de nationella proven. Och de har byggt en jättebra kurs där som jag ska hålla i för personalen på skolan. Så under nästa läsår så går vi igenom den för att de eleverna som 4:an och 7:an nästa år är de eleverna som kommer vara första elever som nu enligt tidsplanen kommer att göra sina första digitala nationella prov i matematik i årskurs 6 och 9. Så därför kommer vi dra igång kursen nästa år för att då har vi 3 år på oss att få våra elever känna sig bekväma med GeoGebra också. Vad jag då gör som IT-pedagog? Jo, vi har kommit fram till att vi har 3 stycken ledord på skolan. Vi har stötta, strukturera och inspirera. Och någonting jag då gör. Jag stöttar i första hand personalen och i förlängningen även eleverna. Att stötta personal med skolplattformen. Stockholms stads skolplattform som bygger på Office 365. Att få dem att förstå hur skolplattformen är uppbyggd, hur man använder sig av Teams, hur OneDrive funkar, men också utnyttja iPadens inbyggda delar för att kunna stötta elevernas lärande. Jag stöttar med att göra lathundar för olika saker som personalen önskar. För ibland så kan det vara enkelt för, eller bra för en personal att kunna ha en pdf bredvid sig när man ska gå igenom ett visst moment, så kan det vara skönt att ha en pdf där man då beskriver allting ordentligt steg för steg. Så då får de önska sig lathundar utav mig. Det är även jag som har hand om GDPR och PUK och även då stötta med olika digitala verktyg. Och sen är det så att de kan såklart boka in mig utifrån eget behov. Arbetslagets behov eller ämneslagets behov eller enskilt behov. Så till exempel så sitter jag med personal som tycker att det kan vara svårt att förstå hur skolplattformen är uppbyggd. Och då bokar vi enskilt möte med om det. Och så sitter vi en stund och testar och vi går igenom utifrån önskemålet hos personalen. Och sen bokar vi in en ny tid för uppföljning. Så att personalen hela tiden känner att de kan komma till mig och fråga hur många gånger de vill, att det inte ska vara precis det som vi säger till våra elever, att liksom inga frågor är dumma frågor, utan kom många gånger istället och prata med mig, så är det mycket bättre än att de bara inte vågar fråga mig. Det finns personal som också vill ha stöttning i
Men hur gör man det här med det här digitala verktyget? Hur använder man kunskapsmatrisen i matematik? Och då går vi igenom det tillsammans. Jag har suttit och stöttat matteläraren att komma igång med programmering. Där vi har jobbat med microbits. Och då sitter vi tillsammans och jobbar med microbiten så att alla ska känna sig bekväma innan vi gör det med eleverna i klassrummet. Det kan också handla om att sitta, vara med på en lektion där man ska introducera någonting nytt. Eller att man ska testa ett nytt digitalt verktyg som är nytt för en själv. Då kan jag också vara med i klassrummet. Under de digitala nationella proven som var nu så använde vi DigiExam. Då var det en lärare som kände sig osäker. Så då bad hen mig att sitta nära, ett klassrum nära, så att jag fanns tillgänglig snabbt om det skulle vara någonting. Och att bara skapa den tryggheten hos personalen med ganska enkla medel är så värt. De känner sig lugna, vilket i förlängningen också får eleverna känna sig lugna. Och de tränar, märker att det går bra. Ja, jag tror att det är en väg att gå. Så stöttning av olika slag. Min andra del är ju då att inspirera. Inspirera de som är nyfikna och vill liksom testa någonting nytt. Som inte riktigt vet hur de ska ta sig an eller kanske inte har tid heller. Det kan ju vara allt från att man har en pedagogisk tanke men inte alls vet hur man skulle kunna utveckla den. Och då kan man boka mig en stund och så kan man sitta och bolla idéer och tankar tillsammans. Hur man skulle kunna göra och om det är ett verktyg då som vi kommer fram till. Ja, men på det här sättet kanske vi skulle kunna göra. Då skulle det bli liksom förstärka lärandet för eleverna. Och så kanske det är då ett speciellt verktyg. Och då är det jag som istället då tar hand om att leta fram verktyget. Funkar det här med våra elever när det gäller GDPR och sedan hjälpa läraren att komma igång med verktyget istället för att de ska leta och hitta om det funkar GDPR-mässigt och sedan lära sig det. Så jag då hjälper dem med den tiden. Vilket är väldigt uppskattat såklart. Jag gör också olika projekt. Just nu är jag inne i årskurs 1 på fritids. Och ha lite IT-klubb, vilket är magiskt. Vi jobbar med stop motion-filmer just nu. Så nu har vi kört en omgång. Då är jag med varje onsdag tillsammans med 2 pedagoger. Och med 15 elever så testar vi stop motion. Så nu har vi kört en omgång. Och efter påsk nu så kör vi igång nästa grupp med IT-klubben. Och det är så himla härligt när man kommer ner till årskurs 1. Och de eleverna bara, åh hej Camilla, det är IT-klubb på onsdag, vet du det? Ja, det vet jag. Det ska bli jättekul. Och de är helt fantastiska, eleverna. De tycker att det är spännande och härligt. Så att skapa olika projekt tillsammans med personalen, tillsammans med ämneslag eller arbetslag eller enskilda personer är jätteroligt. Och sen håller jag i det mesta dels av fortbildningen under studiedagar. Som har med digitalisering att göra också. Och sen en av de här sakerna som jag kan tycka är väldigt, väldigt spännande. Och väldigt, väldigt nyttigt. Det är ju att strukturera. Att liksom strukturera upp våran interna och externa kommunikation på skolan. Så här, vart någonstans lägger vi alla dokument. Hur döps dokumenten så att det är tydligt för hur man hittar det. Hur kommunicerar vi utåt så att det känns enhetligt på skolan så att det inte ska liksom skilja vilken lärare man har på skolan så får man mer information eller mindre information. Själv har jag 3 barn och att då få information på 3 helt olika sätt kan vara väldigt frustrerande. Medan nu försöker vi ha en enhetlig information utåt, till exempel i veckobrev som mallar. Men också den interna kommunikationen blir extremt viktig. Att strukturera upp och göra ordning skolplattformens möjligheter till det. Sen håller vi på att kika på digitala läromedel. Vi har massor av digitala läromedel på skolan och digitala tjänster som vi har köpt in. Och liksom se över dem och fundera kring
varför har vi just de här digitala läromedlen? Är det de här digitala läromedlen som ger mest nytta? Har vi flera verktyg som gör samma sak? Eller liksom hjälper de här varandra? Så att kunna liksom se över alla digitala läromedel tillsammans. Framförallt nu när man tittar på budget och sånt också. Och se att man verkligen har de som är de bästa för vår skola. Sköter även sociala medier för skolan som är precis nystartat. Eftersom att det också ska följa Stockholms stad och GDPR och allting. Så vill jag sköta det här helt korrekt. Så vi har precis startat upp våra Instagram-kanaler också. För att ha en öppen kommentar till våra vårdnadshavare. Så det är mina tre stycken huvudområden på skolan som jag gör. För man måste ju våga se ut ur en comfort zone ibland för att liksom se hur man kan, ja men hur man kan komma ett steg vidare i sin utveckling. Och då är det ganska skönt att ha någon där som kan hålla en i handen, och det är det jag hoppas att jag är för personalen. Att jag hjälper dem att komma ett steg till. Vi har ju då håller på och bygger en plan för digital kompetens på skolan. Och som vi tänker att vi ska ha en digital IT-plan för våra elever där de går ut årskurs 3, 6 och 9. Vad är det för någonting de ska kunna? Alltså inte beroende på vilken lärare de har utan överlag. Vad ska de kunna när de går ut 3, 6, 9? Och vi har byggt den på 4 stycken olika områden. Och inte riktigt samma som Skolverket, men vi ska få se hur vi ska få ihop de här. Men vi har den första då som är liksom att hantera, och det är att hantera källkritik och kunna förstå den digitala världen. Att liksom kunna utnyttja inbyggda funktioner i Microsoft 365 och iPaden. Att kunna använda sig av avancerad läsare för att få uppläst eller förtydligat. Källkritik. Och så vidare. Så digital kompetens för hantera. Och sen har vi då den som vi kallar för skapa. Att kunna skapa tillsammans. Att kunna göra podcast, hemsidor, blogglogg, animation och filmer. Men också då att skapa projekt inom de olika Erasmus-projekten vi är med i. För att till exempel så satt jag förra veckan och hjälpte en grupp elever att göra en film som de skulle ha med sig till Italien om 2 veckor. Så då hjälper jag dem, så då kan de kalla in mig som extra person för att få lite tips och inspiration på hur man bygger film på ett bra sätt. Så skapa. Och sen har vi dela. Men att dela med sig på ett schysst sätt där man håller sig till upphovsrätt, nätetik och säkerhet. Men också att kunna dela genom att arbeta på kollaborativa ytor i Microsoft 365. Mina elever gjorde till exempel ett arbete om, de låtsades om att de var vetenskapsmänniskor som levde nutida. Och de skulle dela med sig av sina upptäckter i sociala medier. Och det var för att det är ett arbete som jag gjorde för att vi skulle jobba med upphovsrätt och källkritik också. Så att lite olika sådana projekt. Och sen den sista då är ju då att förstå den digitala kodförståelse, förstå den digitala världen genom kod. Så det är de 4 olika områdena som vi kommer bygga vår IT-plan på. Detta kommer självklart vara kopplat då till en IT-plan för pedagoger också. Alltså vad behöver man som pedagog ha som digital kompetens också. Så att man kan själv skatta sig i våran digitala kompetenstrappa. Jag fick en fråga en gång utav någon som intervjuade mig om så här, vad gör du egentligen för häftigt i ditt klassrum som gör att du ändå skriver böcker och så. Och då sa jag att jag gör nog inte så mycket häftigt i mitt klassrum, utan jag tror att min USP är att jag snarare att det liksom ligger i bakgrunden. Digitaliseringen ligger hela tiden i bakgrunden i mitt klassrum. Det flyter. Och att det inte är så häftigt i mitt klassrum. Det bara är, helt enkelt.
Och lite saker som jag gör i mitt klassrum då för att få det här att flyta och befinna sig i bakgrunden snarare som att nu gör vi någonting digitalt tillsammans. Jag ska visa lite exempel på vad jag använder digitaliseringen till i mitt klassrum. Och det är till exempel att strukturera upp min undervisning ordentligt. Genom att berätta när, vad och hur och varför vi gör saker. Jag är väldigt noga med att göra tidsangivelser på hur länge vi ska jobba med varje sak. Jag använder väldigt mycket namnslumpar och timers för att slumpa grupper, bordsplaceringar, vem som ska svara och olika timers för att berätta hur långt varje moment i min undervisning är. Jag använder också mycket länkförkortare och QR-koder för att hänvisa till saker. Till exempel så hade jag QR-koder på mina planeringar som jag delade ut i pappersform till eleverna. För att kunna komma till olika, till filmer på YouTube så använde jag QR-kod som låg då under eller på bladet så att de kunde liksom skanna sig till filmerna istället. Jag jobbar väldigt mycket med digitala responssystem i klassrummet. Och även då kollaborativa ytor där OneNote var en av de delarna som jag använde väldigt mycket i mitt klassrum. Till exempel så hade jag mina genomgångar i OneNote för att då sparades de till de eleverna som kanske inte var där. Jag hade också arbetsblad som jag la ut i OneNote. Så att istället för att kopiera upp ett arbetsblad som vi skulle jobba med så kunde jag lägga det in i OneNote så kunde de skriva ovanpå bladet istället. Och det är det som är det bästa med touchskärmar. Att man kan använda sig av skrivarfunktionen på bladet i OneNote. Så OneNote är ett av mina absoluta favoritverktyg. Men och multimodalitet och visualisering. Att kunna visa saker på skärmen. Att till exempel att i NO kunna ha en dissektion om lungor. Men även ha en lunga som faktiskt andas digitalt på projektorn. Att kunna se ett hjärta i genomskärning som pumpar på projektorn, samt som att vi gör en dissektion om hjärtat. Att kunna visualisera hur en kub ser ut när man vecklar ut den för att kunna kolla på ytorna. All den här visualiseringen är ju extremt viktig, tycker jag. Och sen även multimodaliteten, att kunna liksom jobba med film och så vidare. Hej Minja, när du är i skolan, då brukar jag... Och spel. Att kunna locka eleverna till att liksom vilja mer med spel. Kahoot är ju en klassiker nu för tiden. Men mina elever vet om att vi aldrig spelar Kahoot som ett spel. Utan att Kahoot är ett sätt att kolla av och stämma av hur det går för dem. Eller kolla förkunskaper. Och att vi har många som svarar fel på en fråga, då pausar vi spelet och har en genomgång om det momentet istället. Så att inte bara för lek. Det finns massa olika sätt att använda spel i undervisningen på ett sätt som liksom främjar lärandet. Jeopardy, Blocket. Och en av mina absoluta favoriter just nu är ju då Escape Room, som jag har jobbat väldigt mycket med och skrivit en bok om. Som användes utav speltriggers. Ja. Det här citatet tycker jag är talande. These tools don't get socially interesting until they get technologically boring. It isn't when the shiny new tools show up than they are used to start permanenting society. It's when everyone is able to take them for granted. Alltså, just det här med att det häftiga, när verktyget är häftigt, så är det inte så bra, för då är det så himla hajpat. Det är först när verktyget liksom tas för givet lite grann. Det är då det fungerar normalt. Och det är väl där vi vill hamna med de digitala nationella proven. Att det är digitalt ska inte vara så häftigt, utan det ska kännas normalt. Så jag hoppas att det är dit vi kommer innan det är dags. Ja, och det var allt från mig. Tack så mycket.